Jag tänkte att Sivert, han får ju aldrig sjunga den här sista resan. Vi har ju den som ett finalnummer, Sivert och jag. Men det är ju ett finalnummer, men jag tänkte att det känns bra att sjunga. Foten mycket vänster. Det är så när man blir insnodd. Ja. Okej. Ja. Det var länge sedan jag sjöng den där sången. Men du som... Sista resan. Är du förberedd för den sista resan? Ja. Vart har du ställt ditt mål? Har du ställt ditt mål i himlen? Eller vart har du ställt det? Det är bara du själv som kan svara på frågan. Inte en annan människa i hela världen kan svara på den frågan mer än du. Vart har du ställt? Nu ska jag sjunga en sång som min pappa ofta sjung på 40-talet. Den heter Sista resan. Spela lite först, va? Thank you.
Den sista resan jag gör som jag gör.